Ja, i torrt väder så uppstår ibland ett ganska vanligt meteorologiskt fenomen. Vi ser ett exempel här bakom oss. Det hänger vita eller gråaktiga trådar ner från molnen. Och det ser ut som regn, men det är inget regn som når marken. Ja, det kallas fallstrimmor eller virga. Och vanligtvis så uppstår fallstrimmor ur så kallade bymoln som vi ser här på bilden. Men det kan även uppstå i andra molntyper som till exempel cirrus eller fjädermoln som det också kallas. Och fallstrimmor, ja, det är nederbörd i form av regn eller snö. Men varför når det inte marken? Ja, som med all annan nederbörd så startar fallstrimmor med att molndroppar eller iskristaller blir för tunga för att hållas uppe i molnet och det bildas därför nederbörd. Och är det torrt i luften så avdunstar nederbörden innan det hinner nå marken. Det går helt enkelt upp i rök, eller ja, vattenånga. Och fallstrimmor, de är inte helt oskyldiga och kan ibland ställa till det. För den här övergången från fast eller flytande till gasform, det kräver energi. Och den här energin, den tas från luften, så luften den kyls av och densiteten ökar därför. Och den här luftbubblan blir tyngre än sin omgivning och sjunker därför ner i form av fallvindar. Fallvindar är en vanlig anledning till turbulens som ställer till det för till exempel flygplan, men det kan även nå marken och ge upphov till kraftiga vindbyar. En annan intressant effekt av fallstrimmor är att de kan ge utslag på radarn, så ibland så kan det se ut som att vi har nederbörd, men på sina håll så når det alltså inte marken.